Beräkna först. Först utan och sedan med miniräknare. Okej. Kan vi väl göra med miniräknare sen. Så har vi 2 upphöjt till 4 betyder 2 multiplicerar med 2 multiplicerar med 2 multiplicerar med 2. Då har vi 16. Sen 4 upphöjt till 2 är ju 4 multiplicerar med 4. Det är också 16. Så den här är 0. Och då har vi den här. 2 upphöjt till 5 är 2 multiplicerar med 2 multiplicerar med 2 multiplicerar med 2 multiplicerar med 2. Det räknade vi här redan. 2 upphöjt till 4 är ju 16. Så 2 upphöjt till 5 är ju 32. Och sen har vi 5 upphöjt till 2. Det är ju 5 multiplicerar med 5. Då har vi 6, 25. Då har vi 32. Så det är med 25. Det är det. 7. Och sen tar vi den nästa. Så har vi 10 upphöjt till 5. Det är ju 10. 100 000 var det ju, ja. Subtraher med 1000. Så har vi 0, 0, 0. Och sen vi har 9. Och sen 9 igen. Då 99 000. Då har vi 3 addar med 2. Multiplicera med 2, multiplicera med 2, multiplicera med 2. Då har vi 3 addera med 16 eller 19. Och sen ni får kontrollera det med miniräknare. Jag ska inte göra det.